vi skulle vi ta. Spirituellt, du ska bara göra som jag säger. Men hvordan skulle vi gjøre? Du kan träna för vattentunningar för Han var født i Betlehem. så ska du köra till Jeg kan ikke dra honom. Han kan inte göra Det är nästan som Maria kunde röja. Jag har sagt det så nu och det är första månaden. Nu du vid kjøttbygges. Karlsson og Jan sier at vi skulle til Betlehemsen og at han kom i Betlehjem. Anki kom torra. Det är ju en annan som borde och jag ska säga till folk att det är något är konstigt.